Sedan ska jag ställa upp då en integral för beräkningen av rotationskroppens volym. Och då får jag följande. då. Jag ska då hitta integralen från noll här nere till det här värdet som var fyra. Så volymen kommer då att vara summan av alla sådana här delvolymer. Så integralen från noll till fyra av det här. då Pi gånger Y. Och istället för delta y här, så skriver jag dy. Så där. Och där har jag då mitt uttryck.